Riders ready, watch the gate. Ja, och det är alltså avrådan nu med Einar, Lian, Sjord, William, Victor, Albert, Alisa och Julia i den här avfinalen då. Och de är redan ute från första böjen och ut på andra sträckan. Det ser ut som att Einar har tagit en liten ledning för de andra i fältet som jagar. Där har vi också Lian, Sjord, William, Victor, Albert, Alisa och Julia också. I det här fältet, de är redan ute på tredje sträckan och är redan snart nu mot tredje böjen då, den här A-finalen. Och nu är de ute på målrakan då, det är fortfarande lite utspritt fält men ser ut som att, ja, det är utspritt faktiskt. Det är inga riktigt fighter om placeringarna in mot mål. Och så ser vi också, sista cyklisten kommer in mot mål där.